sån här erfarenhet kommer eleverna minnas för livet jämfört med andra lektioner som man kanske inte minns veckan efter ens. Så de här möten, de stannar kvar. Jag älskar ju det här. Jag tycker att det här är skitviktigt. Jag skulle ju helst se liksom att ännu fler får göra det. Du lär känna andra som inte går, alltså som inte bor i din närhet, och sen alla de här fördomarna försvinner ju. Det känns bra att vi träffar någon annan, alltså någon annan klass som inte ligger så i närheten. Man klickar på ett annat sätt. Jag trodde att de skulle typ vara tysta, ganska så blyga, det skulle vara ganska stelt, men det var inte det. Jag har fått 4 stycken vänner. Några gillar fotboll, några är coola. Jag tycker inte att det är olika, liksom alla är samma olika. Vi ordnar ju skolträffen. Vi bjuder in skolor från olika områden för att de ska få lära känna varandra, komma utanför sitt eget område där man kanske redan har bildat sin plats. De kanske är en som är lite utsatt, lite udda. Här är det ingen som har några förutfattade meningar om dem, utan de kan vara den de vill och de känner att de kan helt vara sig själv, och det är så fantastiskt att se det. Skolträffen betyder att våra elever får möjlighet att komma iväg, träffa andra nya människor som de garanterat inte skulle träffa annars. Vad gör du på fritiden? Och då bäddar man ju för en förståelse för andra människor, som ju också läroplanen säger är viktig. När lärarna ser hur eleverna reagerar och agerar under de här dagarna, så ser man ju värdet i att våga möta andra, och det här måste vi göra nästa år igen. Det är liksom det direkta, spontana svaret innan man ens har ställt frågan. Ska vi göra det här igen? Då säger de, ja, självklart ska vi det. Jag har lärt mig väldigt mycket faktiskt. Mycket om glädje och såna grejer. Man får umgås. Och så får man 9 kompisar. Vi har träffat 5 stycken. 5 vänner? Om du frågar de eleverna i femman, har du sett City? Nej, många har inte kommit så långt ut. De är alltid där i centrum. De är väldigt låsta där. Jag tycker det här är fantastiskt bra att få komma ut på de här andra skolorna som är lite bortom områdena, som segregerade områdena. Och där de får träffas och lära känna varandra och binda kontakter. Alltså det var lärorikt och vi... liksom kul, eller det har varit väldigt kul. Att alltså det är kul att lära känna nya och det är kul att träffa ny miljö. Vad vi har sett i barnen är att de börjar våga öppna sig. De kanske berättar, jag har självmordstankar. Och att höra från någon som också varit där, vi har fått höra att det har räddat deras liv. Det här ger så mycket.